Kom gärna in och sätt er. Var inte rädd för att sitta längst fram. Ja. Hej och välkomna till vår dragning. Vi kommer prata om hur vi ökar tempot för digitalisering i offentlig sektor. Och vi representerar alla Visma. Jag heter Sofia Skog och jag är kommersiell chef på Visma. Med mig har jag Marie Seder som är vd i samma bolag. Martin Öberg som på koncernnivå jobbar med säkerhet som säkerhetschef. Och Mikael Steven som är chef för produkt och utveckling. Senaste året så har vi ju hört ett antal aktörer uttala sig om att det är dags att öka tempot av digitaliseringen i offentlig sektor. Och samtidigt så ser vi en omvärld som förändras väldigt fort och det sker frågor. Är det säkert? Vad är framtiden? Man efterfrågar också tydligt direktiv inom offentlig sektor. Vad gäller? Vad kan vi göra? Vad får vi göra? Det kommer vi närma oss under den här stunden tillsammans med er idag. Och jag vill egentligen börja fråga dig, Marie, liksom, hur kommer det sig att Sveriges offentliga sektor ligger så pass lågt i mognadsgrad? Ja, det kan man ju spekulera i. Det finns också en del internationella mätningar inom det här området. De görs inte på så frekvent basis som årsvis, utan de kommer lite mer sällan och det är lite olika index. Men det som sticker ut är att Sverige, trots att vi är tech-savvy och som konsumenter använder vi mycket teknik, så ligger offentlig sektor i Sverige rätt rejält efter flera länder i Europa. Och man kan också se att vår utveckling går långsammare. Det är nästan det som sticker ut mest. Så man kan ju fundera lite vad det här beror på. Och jag då, som representerar en leverantör som riktar sig dedikerat mot kommuner och regioner, märker ju av här att det finns en stark vilja att digitalisera snabbare. Man vill använda molntjänster till exempel som kan vara en möjliggörare. Men samtidigt så är det en tveksamhet. Vad kan man göra och vad bör man göra? Och här är det ju ändå så att jag tror att det är otydligheten kring regelverken som är en bromskloss. Och jag tror också att det råder brist på kompetens kring informationssäkerhet och IT-säkerhet. Så i huvudsak så tror jag nog att det är det här med otydlighet kring regelverk, försiktighet och kompetensbrist. Det är ganska komplexa områden som man behöver ta sig an när man upphandlar. Vad är då fördelen för offentlig sektor att få en tydlig riktning? Jo, men jag tror att man lägger mycket tid idag internt på att tolka regelverk och fundera över vad man ska göra. Och man har kanske inte kompetensen riktigt att förstå vad är det för verksamhetsnytta jag kan uppnå om jag börjar använda den ena eller andra tjänsten. Vad behöver jag göra för att ta mig dit? Så man lägger mycket fokus på det snarare än att planera på lång sikt. Vilka digitaliseringsvinster kan jag uppnå? Mm. Så att jag tror att man kommer få mer verksamhetsnytta om man klarar av att frigöra sig lite från den här regelverkskomplexiteten. Så såklart, den är viktig, men vi måste klara av mer än så. Mm. Och Visma har ju sitt huvudkontor i Norge. Vad händer på den marknaden? Ja, jag har ju ett systerbolag i Norge som levererar hel del molntjänster till offentlig sektor. Mycket kommuner som också använder både publika molntjänster och privata molntjänster. Men det är mycket högre utsträckning nyttjande av molntjänster, ser vi. Mm. Och tittar man tillbaka så redan 2016 kom det en strategi, en nationell strategi från regeringen i Norge som handlar om hur man nyttjar molntjänster. Och den är, om jag jämför med vad som sker i Sverige, så i Sverige så har vi mer en problematiserande bild och vi följer IT-driftsutredningen. Och i Norge så har man gjort en mer möjliggörande utredning, tycker jag. Mm. Där man faktiskt pratar om att när det är ändamålsenligt och när det uppfyller vissa krav, då bör man använda molntjänster. För att där tror man att det kommer skynda på. Och Norge ligger lite bättre till i de här olika internationella mätningarna också. Mm.
Så jag tycker det är superspännande att följa och se vad gör vi i de nordiska länderna? Mm, verkligen. Men Mikael, ställer jag frågan nu till dig. Vad är riskerna med att tacka nej då till molntjänster? Ja, jag ser ju liksom molntjänster som en naturlig del av digitaliseringen och en naturlig del av liksom teknikutvecklingen. För det ger ju en ökad förädlingsgrad i liksom kontra en klassisk IT-drift. IT-drift idag handlar ju väldigt mycket om att få en skalbarhet. Klassisk IT kan inte riktigt tävla sig med modern molninfrastruktur egentligen. Så man kan ju säga att egentligen så tackar man ju faktiskt nej till teknikutvecklingen när man säger nej till molntjänster. Och teknikutvecklingen idag och produktutvecklingen och tjänsteutvecklingen, den riktar sig väldigt mycket mot just molntjänster, och det sker ju där först. I framtiden så tror jag att vi kommer komma till ett läge där väldigt få tjänster och produkter levereras utanför molnet. Och bakgrunden till det är lite kopplat till att liksom modern teknik är, till exempel som AI, machine learning, automation, är väldigt svår att realisera i en ordinarie driftslösning och samtidigt ha koll på helheten. Ett tydligt exempel på en tjänst och en produkt som har gjort den resan är ju Microsoft Teams, som idag har blivit ett naturligt sätt att mötas på. Framförallt blev det tydligt under pandemin. Och det är ju 65% av organisationerna använder Teams idag, och det är ju en typisk tjänst som man faktiskt är väldigt svår att realisera i en ordinarie IT-driftmiljö. Det får jag inte säga helt omöjlig. Alternativet där är ju Skype för Business, som har funnits tidigare, som är föregångaren till Teams. Skype for Business har ju idag nått end of life, det vill säga att Microsoft har slutat supporta det. Trots det så är det en ganska så stor del av offentlig sektor som fortfarande kör det. Men då ställer man sig också frågan, jag träffar ju kunder dagligen, och så får man den här frågan, hur säkra är då molntjänster, Martin? Den är alltid lite jobbig att svara på. För att i grund och botten så kan man inte säga så. För att det är så mycket saker som spelar in. Och vad är säkerhet och vad är tillräckligt säkerhet? Så jag tror man måste bryta ner den frågan lite grann. För det är så många olika saker, olika faktorer som påverkar hur säker en given tjänst eller produkt är. Pratar man rent teknisk säkerhet, kanske vad de flesta menar egentligen när de frågar hur enkelt är det, eller hur svårt är det att bryta sig in i den här produkten, hur mycket data läcker, kommer det försvinna, hur hög är min personliga integritet och så vidare. Där spelar det nog egentligen ingen roll. Där är molntjänster exakt lika säkra som en klassisk IT-drift, om man bygger och designar dem för att vara det. För det är där det handlar om egentligen. Det finns inget inbyggt i molnlösningar som gör att den tekniska säkerheten skulle vara svagare. Snarare tvärtom. För det som Mikael var inne på, där har man så mycket resurser och byggblock och färdig infrastruktur som man kan använda sig av istället för att uppfinna den på nytt. Så det är den ena delen av den tekniska säkerheten. Sen kan man ju också fundera på den helt andra sidan av det hela, och det är ju mer compliance-drivet, alltså regler och ramverk och lagar. För det är också en del av säkerhet, givetvis. Kan jag uppfylla alla mina lagkrav med en given hostinglösning? Och är det svårare eller lättare på en given plats? Och där finns det inte så jättemycket genvägar, utan det måste man förstå vad det är för information man har. Och vad man har juridiskt stöd för att behandla det någonstans. Slutligen kan man också titta på organisationsbitarna. Hur påverkar kraven, eller hur påverkar valet av hostingleverantör eller hostingplats kraven på min organisation och de resurser som jag måste tillhandahålla själv? Nu gissar jag lite grann, men när många säger att de är skeptiska till molnlösningar, så tror jag det handlar
att man är lite rädd för att tappa kontrollen. Mm. Helt plötsligt så är det någon annans ansvar att sköta många delar av den här leveransen. Mm. Och ja, så är det. Så är det ju. Men det kan ju också vara en fördel. Ett klassiskt exempel. Inom Visma själva så driftar vi vår egen e-postlösning i väldigt många år. Men till slut så måste man titta på, är det verkligen det här vi ska göra? Är det här vår kärnverksamhet att drifta de här mailserverna? Eller vinner vi på att lämna det till någon som bara driftar mailserver året om? Mm. Hela dagarna året om? Mm. Och samtidigt så ser vi också att det sker incidenter. Ingen går riktigt fri från det som sker i omvärlden just nu. Vad är din reflektion över det? Det är farligt att tro att molnet löser allt. Mm. Så är det ju inte. Givetvis. Och det är bara att läsa nyheterna så ser man att det sker ju incidenter hela tiden. Så bara för att man går till en molnlösning så är det inte någon form av genväg eller någon silverkula mot säkerhet. Man har fortfarande en hel del ansvar. Men man har mindre ansvar. Till exempel jämfört med din egen driftade IT-lösning. Du behöver inte ansvara för skalskyddet i datacentret. Du behöver inte ansvara för servrarna rent fysiskt. Utan det är det ju molnleverantören som gör. Mm. Mm. Och en annan fördel med att faktiskt lämna bort ansvaret. Det är ju det här med storskalighet som vi var inne på tidigare. Och då kan man ju se det från vårt perspektiv, från Vismas perspektiv som leverantör. Vi ser ju betydligt fler incidenter och hanterar fler hot än en enskild kund eller en region kan göra. Mm. Och det drar vi också nytta av. Mm. Vi kan ha en mycket högre organisation och vara up to date om allting. För vi ser väldigt mycket som sker. Mm. Mikael, jag tänker då, vad behöver man som organisation tänka på om man väljer att ha egen drift? Ja, det är viktigt att man säkerställer att man i budget skapar resurser för att ha en modern IT-drift. Och då tänker jag framförallt kopplat till skalbarhet som vi var inne på, till tillgänglighet, säkerhet som Martin har pratat om här. Men inte minst då liksom vilka innovationsförutsättningar vill man ha? Så att man har en IT-drift som understödjer en innovationskraft och inte begränsa den som det ibland kan vara. Det tror jag är en väldigt viktig del. Och för att åstadkomma det här så är det ju helt avgörande att attrahera rätt resurser, rätt kompetens till sin organisation. Och här ser vi ju en stor utmaning idag i samhället att vi har en brist på tech-kompetens. Till exempel Tech Sverige gjorde ju nyligen, eller för ett tag sedan här, en spaning att 2024 så kommer vi sakna omkring 70 000 techresurser per år. Så att det är oerhört centralt att attrahera rätt resurser. Och utifrån ett säkerhetsperspektiv så spelar det ju ingen roll om man är en liten organisation eller en stor organisation, utan kraven är ju de samma. Så därför tror jag också det är viktigt att man som organisation rannsakar sig själv och är kanske lite mer öppen för samarbeten, så att man fokuserar på vad är det min organisation eller vad är det vår organisation ska ha för mål och vad ska vi åstadkomma och vilka delar upphandlar vi och tar hjälp kring. Och sen så skulle jag väl också rekommendera att man tittar lite grann åt de här ISO-programmen som finns idag kopplat till kvalitet och säkerhet. Det ger en hel del riktning kring hur man ska organisera sig och vad man behöver ha för att bedriva en modern IT-drift idag. Inte minst då kopplat till kontinuitetsplanering så man är redo ifall det värsta händer. Mm. Mm. Och vad är då skillnaderna liksom huvudsakligen att välja egen drift eller moln? Ja, från ett säkerhetsperspektiv kan väl sammanfatta det med lite vad jag inne på tidigare. Det handlar om vem som ansvarar för vad. Mm. Och det blir mindre fokus på att skaffa sig de egna certifieringarna. Snarare mer att titta på vad faktiskt leverantören erbjuder.
Och det är ju inom alla områden, det är inte bara inom, ja, säkerhet tänker man ju kanske först och främst inbrott och attacker och så, men även tillgänglighet är ju en del av den. Mm. Att du köper dig fri från den huvudvärken. Mm. Så det är egentligen väsentligt i det egna ansvaret, var det ligger, mitt ansvar som organisation om jag har drift versus inte har driften själv. Mm. Mm. Och väljer man att köra det själv, då hamnar ju alla de här bitarna på dig själv. Mm. Och det som Mikael pratade om, att ja, då gäller det ju att ha, först veta om att shit, det här ska jag göra själv, och jag ska också ha råd med det, och jag ska kunna leverera det kontinuerligt över tid, inte bara en gång. Mm. Och vi pratar ju det här idag om att vi vill ju att man ska öka takten i digitalisering och att offentlig sektor behöver tillgång till moderna tjänster. Vad skulle du säga då att man behöver tänka på att vara proaktiv då för att undvika det vi tidigare var inne på, det här med cyberattacker och säkerhet och det som sker i omvärlden? Hur kan man vara proaktiv, i synnerhet då om man väljer i första hand en molntjänst? I båda fallen så handlar det, eller ja, det finns jättemycket att tänka på. Ja. Man ska sammanfatta lite grann. Det gäller att vara förberedd. Så man har en bra uppfattning om vad man kan vänta sig och vad man ska göra om det skiter sig. När man pratar om, som du börjar med, ska jag välja mån eller ska jag välja en klassisk drift? Så ja, återigen, man kan jämföra med oss hos Visma. Vi lever ju på att leverera tjänster till stor del. Och vi försöker leva som vi lär och köpa in så mycket molntjänster själva. För det måste vi ju, som annars har vi ingen trovärdighet. Så vi hamnar väldigt många situationer där vi bedömer just leverantörer ur ett säkerhetsperspektiv. Och det jag brukar göra, eller det är att ställa en fråga till mig själv. Litar jag på den här leverantören? Och först efter det så går vi vidare med de här lite mer formella, kolla ISO-certifieringar, de här KAIK-frågebatterierna som säkert många känner till. Och just det här med tilliten, det hänger ihop med att man faktiskt ger ju dem ett stort ansvar för min säkerhet. Mm. Så egentligen dialog med leverantören tolkar jag dig som en viktig del. Och transparens då? Precis. Ja. Och när det gäller transparens från leverantören så vill jag ju veta, har de haft incidenter? Och det har de. Mm. Jag kan nästan lova dig att oavsett vilken leverantör du tittar på så har de under de senaste åren haft en IT-säkerhetsincident. Mm. Men har de inte sagt någonting om det, då är ju det ett tecken på dålig transparens. För jag vill veta, hur många incidenter har de haft i verkligheten? Mm. Hur hanterade de dem? Hur hanterade de sina kunder under den incidenten? Och vad lärde de sig av det? Mm. Men om det är en leverantör som inte har sagt någonting och säger att vi har inte haft några incidenter, då ska man nog titta en extra gång på dem, tror jag. Mm. Och om man har sin egen drift och proaktiviteten för att undvika angrepp utifrån, vad behöver man göra då som kund för att förebygga det? Jag tycker att först och främst så måste man förstå den hotbilden som är mot organisationen eller mot informationen man hanterar. Och det kan vara svårare än man tror, för att ibland så kanske man inte riktigt förstår rätt hotbild. Alltså man är lite naiv ibland. Mm. Man vill inte... eller alla i organisationen kanske inte vill förstå att det finns folk där ute som är ute efter att skada oss, alltså medvetet. Så det är första steget att verkligen analysera vad man har. För att först då kan du designa en säkerhetsnivå som är tillräckligt bra. Mm. Det finns liksom om du inte förstår din hotbild, då finns det en risk att antingen kommer du ha för låg säkerhet eller så kommer du ha för hög säkerhet, vilket man faktiskt kan ha. Och det får ju konsekvensen att du betalar för grejer som du aldrig kommer behöva använda. Det är rätt nivå. Ska det vara. Och då kommer jag in på Visma såklart, för vi pratar ju om att vi vill ju verkligen hjälpa våra kunder att köpa tjänst. Hur jobbar då Visma för att proaktivt förebygga attacker och ha koll på säkerheten? Och Visma är ju en ganska stor koncern med över 200 bolag. Och vår grundfilosofi är att de som har ansvaret för säkerhet ska vara de som faktiskt kan göra någonting åt det.
Så vi tror inte på en toppstyrd säkerhet. Vi lämnar ansvaret till att för exempel vid en leverans av en tjänst. Då är det teamet som levererar den tjänsten som ska ta de flesta säkerhetsbesluten kring den tjänsten. För det är de som förstår kunderna, de vet sin hotbild och så vidare. Det går inte att gruppera så många olika tjänster i en och samma. Men vi inser också att det är inte realistiskt att ha en jättestor säkerhetsorganisation i så många olika 100 team. Jag vet inte vad vi har, 600-700 olika utvecklingsteam kanske. Och därför har vi också byggt en central säkerhetsorganisation som stöttar de team som behöver hjälp. Och där är vi ungefär 100 personer som jobbar med alla områden inom säkerhet, inom IT-säkerhet och fysisk säkerhet. Just för att stötta upp dem med den kompetensen som det inte är ekonomiskt försvarbart att ha i alla team. Det kan ju allt från säkerhetstestning till dygnet runt övervakning, incidenthantering och myndighetskontakter och väldigt många sådana. Jurister. Allting. Vi pratar ju väldigt gott hela tiden om molnet, men vi vet ju att det sker incidenter. Är det någonting man ska tänka på eller någonting som vi inte flaggar för som man kanske ska oroa sig för? Ja, då är jag ju antingen en helt fel person eller helt rätt att fråga. Ja. För det är lite mitt jobb att oroa mig och vara paranoid. Men tittar man rent allmänna trender inom säkerhet de senaste 2 åren har det varit väldigt mycket fokus på ransomware, alltså utpressningstrojaner och utpressningsattacker. Det är något som vi själva har sett en hel del. Antingen hos de kunder som vi hjälper med en lokal drift eller attacker mot våra egna infrastrukturer. Saker och ting händer hela tiden där. Jag brukar säga jag är väldigt emot det här att man ska skrämma folk till högre säkerhet, för det är oftast inte den enklaste vägen, utan man ska inte vara rädd, man ska vara förberedd. Lite klischéigt, men det funkar väldigt bra faktiskt. Se till att ha en plan. Och då kommer du in på det här att vara förberedd och ha en plan, för vi jobbar ju med en sektor som vi, Publitech, möter som jobbar med offentlig upphandling. Vad ska man då tänka på, Marie, när man ska ut och upphandla och kravställa mot de här nya tjänsterna som kommer? Ja, men det är ett komplext uppdrag som upphandlande enheter har. Komplexa lösningar som ska upphandlas. Så att det handlar ju om att, tycker jag, välja rätt upphandlingsförfarande som möjliggör dialog. Gärna vara ute innan. Jag tycker RFI är jättebra. Man kan marknadsundersöka, se vad som finns. Men framförallt se till att ha en dialog. Och vi pratade tidigare om transparens här. Martin är inne på det också. Diskutera igenom, ta hjälp av den här informationsklassningen som man som upphandlande enhet behöver göra. Blev den rätt? Man kan till och med ha en dialog med leverantören och fundera över, träffar vi målet här nu eller skjuter vi över? Kommer det bli en kostnadseffektiv upphandling? Eller har vi höjt vår ambition, säkerhet till och med utöver vad den skulle behöva vara? Så att jag skulle vilja uppmana till att vara nyfiken på tekniken och molntjänster som möjliggör det. Och självklart ska vi titta på regelverk och säker informationshantering. Men det är olyckligt. Ibland kan jag ju se att det kommer ut kravspecifikationer som kanske till och med blandar en installerad lösning med att köpa en molntjänst, och så behöver man göra om, eller så har man gjort ett kanske helt öppet förfarande som inte möjliggör så mycket dialog. Så här tror jag man tjänar på att ha en dialog mellan offentlig sektor och marknadens spelare egentligen. För det ser ju jag också. Jag tror vi har svarat på mellan 20 och 30 upphandlingar bara i år. Och det är ju tydligt att trenden pekar på en större efterfrågan och nyfikenhet på cloud och våra SaaS-tjänster.
Men det, precis som du säger, så märker vi också den här tveksamheten i vad man faktiskt frågar efter. Så just det här som du är inne på, att göra hemläxan och verkligen involvera hela sin organisation i vad krävs av oss och vad ska vi kräva av leverantören. Det är så lite grann jag tolkar. Ja, jag tänker vi uppnår inte ett adekvat skydd om vi inte har en transparens och en dialog. Och det kan ju vara med flera aktörer i en upphandling såklart. Men också var nyfiken på teknologi. Jag tänker på Norge igen. Där har ju regeringen faktiskt för flera år sedan sett att ja, med molntjänster, vi måste nog hjälpa till och pusha lite dit. Och vi behöver göra vissa regelverksändringar, lagändringar kanske till och med. Och det här sker ju i Sverige nu. Men jag märker ändå av att vi väntar lite och det lagstiftningsarbete pågår och sådär. Så att under tiden nu så tänker jag, men då får vi hjälpas åt. För som Mikael var inne på här också, det är ju tufft att hitta rätt kompetens på marknaden, både när det gäller IT-säkerhet, informationssäkerhet, utvecklare, hela den biten. Men det kan också vara verksamhetsutvecklare som myndighet eller kommun eller region. Behöver man ha en dialog om att förstå vad är det vi kan uppnå med digitalisering? Och som jag var inne på tidigare, jag tycker att det är lite förskjuten dialog kring vad som ligger i vägen här. Det måste vi kunna hantera, men man måste lägga olika saker i vågskålen här för att komma framåt snabbare. Jag kan ju inte låta bli då att tänka lite visionärt nu, för nu står vi, Visma är ju en stor aktör, IT-leverantör. Vi ser ju trender och omvärld. Vad skulle det vara för möjliggörare för offentlig sektor att få tillgång till ny teknologi? Liksom om vi bara tillåter oss att visionera och spana lite grann, så har du någon tanke? Tydlighet tycker jag från lagstiftare och en tydlig ambition från regeringen här. Det tycker jag skulle vara jättebra. Och tillgång till ny teknik var du. Liksom, du var inne i början, Mikael, på det här med att man tackar faktiskt nej till ny teknologi. Vad skulle det innebära att få tillgång till ny teknologi om du bara fritt får visionera lite? Ja, man får ju möjligheten till den här nya teknologin, och man kan ju göra rätt så mycket genvägar när man bygger tjänster mot molnet. Och sen så framförallt så kopplat till ny teknologi, om man vill ha lösningar inom liksom AI och machine learning, det är i princip i bara molnet som vi kan lösa det. Och det finns en rad olika fördelar här, med framförallt kring tillgänglighet. Om man tänker på att man kanske in klassisk IT-drift så låser man in sig lite grann, och att man släpper inte in utifrån, utan man ligger bakom i VPN och så vidare. Och i molndrift, ja, då skapar man en helt annan möjlighet för tillgänglighet för liksom, ja, både samhället och sina anställda att komma åt information på ett säkert sätt då. Det blir ju lätt lite trögrott helt enkelt. Alltså det går långsammare utvecklingen. Ja. Långsammare om man väljer att vara kvar och stå emot, tänker du då? Eller? Ja, men från den här att man inte kan dra nytta av den flexibilitet och skalbarhet som molnet ger. Jag blir nyfiken. Är det någon här som, jag vill gärna släppa in publiken. Är det någon som har en reflektion eller fråga? Nej. För att sammanfatta lite grann, vi har pratat idag egentligen om hur ökar vi tempot för digitalisering i offentlig sektor. Vi pratar om att det krävs en tydlighet. Du ser ju konsekvenserna av att Norges regering har gått ut och gett ett direktiv, kan man säga, eller en rekommendation. Ligger bättre till i mätningar. Vi har omringat att kunna ha en dialog med sin leverantör om deras kapacitet vad gäller säkerhet. Och vilka utmaningar det ställer på ens egna organisation om man väljer att drifta sin egen lösning, och också utmaningar i form av att få tillgång till rätt kompetens. Och att man som offentlig sektor också ska anamma ny teknologi och vara lite nyfiken. Vara en del av förändringen och ta reda på vad det finns för möjligheter som organisation att faktiskt få tillgång till automatiserade tjänster och machine learning. Så att vårt gemensamma budskap är liksom att våga följa med framtiden och utvecklingen.
Tack så hemskt mycket för att ni har varit här idag och lyssnat på oss. Och vi finns ju kvar. Vi uppmuntrar ju som sagt till dialog, inte bara i upphandling utan också i det personliga mötet. Tack så mycket. Tack.